Wait, did he know? Nei. Du ska få se hur du gör. Du ska se dig själv sen. Du måste göra challenge för att få skins, Mike. Jag har hjälpt dig att göra, Mike. Nej, hur fan då? Men du verkar inte vilja ha hjälp. Kör vi bara en account istället där Mia har skins. Nu ska du få se.